Då är det klart för Helsingelsedalens Jörgen Pels. Där han har rostar den röntgena finalledningen. Han har vunnit fem stänger. Och Iman Lindsöden. Han har fem gånger förut. Och faktum är att Jörgen leder med 4-1. Fyller 20 år nästa vecka. Mera, 150 ska jag kunna tänka mig det. Men inte backhand.
comes in. He's up next to the front. Det är därför att han vill serva så kort som möjligt. Thank you.
like a stir. Jag förstår att det säkert känns till. Den här bollen är Zorski, något av en spelförstörare. Har alltså blivit utmanad.